Känner jag ens tillbaka med en video och det är lite Ultimate Team tänkte jag köra med. Och jag spelar fortfarande i Guldkuppen eller vad heter det nu? Jag har ingen aning, de ändrar namn på Guldkuppen, jag vet inte riktigt vad den heter. Men det här är mitt nya lag jag har gjort. Det är lite Galatasaray på vänsterkanten här. Lite holländskt här, lite spanskt här på kanten också. Så det är ganska bra, storstjärna, det är väl typ Snyder. Det är väl ganska... nice ändå, han var väldigt billig faktiskt. 4000 köpte han för han. Och då var han redan CM och han var prickskytt också, hade han på sig där. Men jag tänkte gå in i en match nu och det är semifinalen vi spelar. De två senaste videorna jag gjort, det har ju också varit det. Då har jag spelat i Guldkuppen. Jag har ju vunnit båda också, så det är ju ganska nice faktiskt. Klas on grass, nej han rageskyttar. Kul att se. Vi får se om vi kan komma in i en match nu då. Det verkar som att jag kom in i matchen, det är samma Nisse igen, han ville inte rage-skytta den här gången. Klas on grass, får se vad han har, oh, jäklar. Det där, jävlar, ja det där var ett bra lag det. In form, Leighton Baines, han typ 70 000. Company liksom, det var... nej, vad fan. Özil, det är typ 70 000 det också. Van der Vaart, jag har ingen aning hur mycket han går för. Jäklar, ja, vilket lag han hade. Ja, det kommer nog bli en tuff match där, får jag nog en känsla, men... vi har ju Burak på topp, så. Sen har vi ju Sneijder. Det är väl typ... det är väl typ den möjligheten vi har, att de får hitta på någonting. Nu då? Nej! Nej, vilken räddning han gör! Och jag... vad fasen? Jag sköt ju förbi målvakten, men då kommer den jävla spelaren glidande. Jag vet inte var det, vem det var. Jag tror det var typ Korsjelny eller något sådär. Alltså, det kunde bli värsta drömmålet av Carlos Vela, men nej. Kommer han in och glider den och tar en typ på mållinjen. Den var lite tung, men... jag känner att jag kan ta den här grabben i alla fall. Han var... åh, oh, jävlar, det är precis. Då säger jag... åh, oh, jävlar... han har inte varit så här överbra, inte. För att ha det där laget så vet man inte, men... man vet ju aldrig, liksom, Van Persie kan väl ta liksom ett skott, sen går den in direkt. Oj, Carlos, kan man slå den då? Lira kulan, kom igen nu, grabbar. Nej, men alltså, det är så tro... Santi Cazorla! Vilket jäkla... vilket skämt, hur lång är han? Typ 1,60. Jo, men visst, han liksom vinner nickduellen, alltså... inlägg och så allt det där är så jäkla uppe på det här spelet. Det är intressant. Hörner och allt. Helt sjukt. Om Santi Cazorla vinner en nickduell och gör mål, då är det någonting fel. Han är typ 1,68 eller något sånt där. Det är alla joker i alla fall. Nu då kanske... men nej. Vilket skämt. Men alltså, så sprang han liksom med vamp, eller vad säger jag, Walcott. Fyra Walcott är typ näst snabbast på spelet är ju nu och bara, ja, springer efter garanterat inlägg. Santi Cazorla nickar in där, man bara, oh, ja, jo, liksom. Nu kan vi, men vad fan, åh, du, man vet aldrig med de där inläggen. Långbollen, men då trodde att han sprang, ja, men nej. Jäkla amatören. Nu då, Burak! Burak! Nej men vad fan! Straff! Men domaren, alltså nu är det jävligt. Det där var väl ändå en straff. Man såg väl ändå att målvakten kapade benen på honom. Men ändå, hur fan kunde jag missa det där? I friläge med Burak liksom. Nej, dra inte inlägg, snälla, tack. Missat friläge med Buek nu, sätter 45 minuten hörnor, jag vet hur de brukar gå. Åh, oh, du. Nu då, kan vi hinna, men om han vill resa sig upp så hade det gått bra. Nej. Ja, men det var halvtiden det då. 1-0 står till han, ett inlägg och en nickmål av Santi Cazorla, jajamän. Den långa nickspecialisten nickar in den. Kolla på han liksom. Backen försökte, och där, kolla. Och sen här, vad fan gör... där tar ju för fan sen inte ens bollen. Han går ju bara för att typ mörda Burak typ. Sänkt han ju totalt, men nej, domaren är ju... tappar glasögonen, känner man ju.
Man känner lite så, men kom igen nu då. Se om vi kan dra igång. Han har gjort den här byten. Men vad är det här för nu jäkla lök då? Anslutning till motståndaren. Ja, du, om jag förlorar matchen på det här då. Då jäklar. Då är det fan krig. Men blev det inte ens att du... Det händer ju ingenting. Men vad fasen är det för lök? Men alltså, det är väl videon då. Eller kanske blev det lite kortare än normalt, men vad YOLO swag, you know, liksom. Men ja, jag vet inte vad som hände. Han rage quittade, men ändå så förlorade jag, liksom. Det är väl typical EA, liksom. Det är väl så det är, men... Tack för att ni gillade att titta på den här videon. Gilla gärna. Prenumerera och kommentera vad ni tyckte. Och det kommer säkert ett karriärläge med Liverpool imorgon, så... Hej då!